Jag ser ingen annan färg som sträcker upp händerna, utan jag ser lyckliga människor på läktaren. Och Globen ska ju bestå av svenskar. Och något som jag fick vinna, det är någon som har drömt att få vinna på hemmaplan. Det kan inte finnas som bättre. Jag hör jublet. Det är då jag fattar det från att jag satt där liksom. Öppet mål för Henrik Sedin! Ett drömmål av Tre Kronor! Kronvall till Daniel Sedin! Till Henrik Sedin! Tre Kronor leder VM-finalen! Det är först efterhand kanske man tänker tillbaka och hur fantastiskt det var. The home ice curse is gone. Sweden is gonna win it. Helt underbart alltså. Nu vill man ju bara vinna mer än alltså. Jag vill segra i ärmen. Sverige för nionde gången i ishockeyhistorien i det 77:e världsmästerskapet på hemmarink är världsmästare. Tre Kronor var ute efter revansch och pressen var stor på förbundskapten Per Mårts och hans landslag. Det stundade ännu ett hemma-VM i Stockholm och den här gången skulle ingen kvartsfinalförlust accepteras. Men det var en tämligen anonym trupp utan fixstjärnor och med flera VM-debutanter. Och med vetskapen att ingen hemmanation hade vunnit ishockey-VM på 27 år så var det egentligen inte så mycket som talade för Sverige. Det är klart att jag känner ansvaret på mina axlar och så här, men det fanns ingen rädsla i det. Det var mera, fasiken, låt oss starta nu, få dra igång där och få visa att vi kan. På något sätt, den lockelsen var större än hotet från det andra, det känner jag. Det var aldrig någon snack om att vi liksom satt oss ner, att satt oss liksom någon press på mig eller på mina assisterande kaptener på något sätt. Jag försöker bara vara mig själv och om jag har ett C eller ett A eller ingen bokstav alls så kommer killarna få samma av mig ändå. Så att, naturligtvis så vet jag ju om att det blir mer från media och sånt där, men det är inga problem. Det trivs ganska bra med. Mina första tankar om när jag såg truppen var att det kunde inte vara allt för starkt lag, men det här laget hade ju varit tillsammans i 6-7 veckor och tränat och fått en väldigt bra kärna, kändes det som, och direkt när man kom dit så var det väl lite som att det kändes som ett riktigt lag på en gång. Förväntansfulla supportrar intog Globenområdet i vårvärmen. Schweiz väntade i premiären. Och vi fick, utan att veta det just där och då, reda på att hockeykartan hade ritats om en aning. Att tåga in till ett världsmästerskap på hemmais är något alldeles speciellt som få spelare tidigare upplevt. Och på isen drogs alla skruvar åt till bristningsgräns. När Loa tar ton så börjar gåshuden och man liksom, man känner atmosfären, man tittar runt på alla som sjunger med. Och den känslan är obeskrivlig nästan, för att man får ju rysningar liksom. Jag hälsar dig. Och ingen kunde som Lasse Granqvist förmedla denna stämning. Och Markström så har ju inte den där och Schweiz leder med 1-0. Titta så, schweizarna kommer nära Markström och då är det 2-0 också. Schweiz gör 2-0 mot 0 i en för svensk del så mörk andra period. Alltså för mig var ju tankarna från det året då vi åkte ur i kvarten som har förföljt mig hela tiden med. Vad vi inte lyckades med och vad vi måste göra bättre under hela resan. Så att, jag tror att det var bra att man får en sån där snoksmäll. Jag snackade internt var ju att vi inte fick laget att kugga i riktigt. Det flöt inte på som vi ville. Det hackade och vi fick kämpa för varje millimeter. Det visste vi om. Det fanns flera ledargestalter i truppen som är vana med ett stort ansvar i sina klubblag. Bland andra Staffan Kronvall och Gabriel Landeskog.
Men även Jimmy Eriksson var en av dem som fick dra ett rejält lass både på och utanför isen. Jag skulle inte säga att jag märkte att någon hängde med huvudet. Det var revansch i alla ögon egentligen. Framför kassen Jim Eriksson. Där är Törnberg. Jim Eriksson är kvar framför i den positionen. Och då tar Sverige ledningen med 1-0. Just som tjeckerna blev fulltaligt. Just den där matchen var så grymt viktig. Vi behövde vinna den eftersom vi förlorade mot schweizarna första matchen. Talinder! Det var inte hårt. Det var snarare löst. Det var till och med mycket löst. Och är vi snälla så var det placerat. Veteranen Henrik Talinder med över 600 NHL-matcher i bagaget älskade ändå utmaningen laget stod inför. Han var en av dem som syntes mest, hördes bäst och som slet för att Tre Kronor skulle hamna på rätt köl. Och ibland gick det lite för långt. Så kommer en signal och nu kommer den där svenska utvisningen som har varit nära så länge. Och det blir utvisning för tackling mot huvudet. Ja, jag blev så förbannad. Han får matchstraff slut. Det är ord som vi lämnar. Lämnar osagda här. Vi spelade ett spel som inte riktigt var tajmat. Att var en försökte göra liksom grejerna själv. Som Henrik Talinder, Tallen, uttryckte efter ett tag. Och fan, jag trodde vi skulle kunna komma hit och så kunde man dra 5 och så skulle man sätta den i nättaket. Liksom, ja. Välkommen till Sverige och europeisk hockey. Det är inte riktigt, det är väldigt välutbildade spelare man möter. Publiken krävde mer än osäkra uddamålssegrar mot gruppens sämre lag. Ledarna ville se mera hetta på isen och kyla i spelet. För det märktes inte riktigt hos grabbarna att nationalarenan Globen var Sveriges hemmaborg. Det är farligt hos Enroth och det är mycket riktigt 1-0 för Vitryssland då. Och de blir så glada. Det är klart de blir det. De gör mål på världsnationen i ett världsmästerskap. Nej, det är klart vi kände ju av det. Det var ju liksom inget roligt, inget kul. Man börjar lite halvtrevande och det blir jobbigt. Och någonstans måste man ju gå ihop som grupp och se till att få ordning på det. Det är liksom, det är ingen annan som kommer göra det utan det är vi som spelar. Och vi är omklädningsrummet tillsammans som ska göra det. Och jag tror att även det stärkte oss också. Jag tror att vi någonstans fick liksom en liten boost av det med. Liksom. Att nu börjar det bli allvar. Liksom. Det gäller att leverera. Liksom. Fredrik Pettersson och nu gör han mål! Fredrik Pettersson gör 2-1 för Sverige! En sak om man har begränsad talang så där, men jag tycker att alla ska kunna kämpa på isen. Och det är väl ena gången jag är förbannad när det är någon som inte tar i, inte gör sitt bästa. Annars förstår jag att det finns. Jag sitter inte där så jag skulle ha slagit det där passet, jag skulle ha gjort så, utan det är. Jag tycker att jag ser många. Jag ser mycket positivt på hockeyn och på många spelare istället för att vara negativ. Ja, det blir spridda burop. Jag tror vi alla känner oss jättefrustrerande. Vi spelade egentligen inte ens bra försvarsspel tyckte jag, även om det var mer roten som Enrot som stod på huvudet vissa matcher och höll oss i matcherna. Så att, tyvärr så kändes det som att det var inte så mycket som stämde. För mig personligen tror jag bara att det var ett irritationsmoment, framförallt för media, för att de påminner en, framförallt powerplayet, var ett väldigt tjat från nästan varenda journalist man liksom stötte på. Man väljer att plocka fram det som är dåligt istället för det som är bra. Det började som vanligt pratas NHL-förstärkningar. Många följer engagerat det pågående Stanley Cup-slutspelet. Och samtidigt som Vancouver Canucks oväntat slogs ut så spelade Sverige för heden mot Lillebror Norge. Det var heta känslor. En del kivnyp. Det bjöds på piruetter. Och Bambi på hal is. Och tyvärr fick Tre Kronor en oläglig skada. Jim Eriksson har en uppgörelse också. En rejäl sådan. Men jag kände direkt när jag åkte till domaren och skulle åka till utvisningsbåset att det här funkar inte. Ja, Eriksson lämnar. Var det ett matchstraff eller var det någon annan anledning? Han har ont uppenbarligen.
Ja, men då hade jag ju på känn att det är möjligt att det blir så mycket mer spel den här turneringen. Jimmy Erikssons revben gick rakt av. Han missade två matcher, men han kom tillbaka och kunde fullfölja på smärtstillande sprutor och ett specialskydd. Samtidigt började det viskas på bänken innan ett efterlängtat besked definitivt presenterades i direktsändning. När de skrev att de var klara, då var de inte klara, men nu är de klara. De har tackat ja, bröderna Sadin och Alexander Edler. Sedinande modell 2013, hur bra är de? Grymt bra, fortfarande ett snitt på ungefär en poäng per match. Bland världens bästa offensiva spelare, framförallt när de spelar tillsammans. Skulle kunna bidra med hur mycket som helst just till det här laget när det gäller spets. Helt plötsligt skulle ju powerplay förmodligen gå från några 40% till kanske vi nästan blir bäst i VM. Du måste hitta någon form av hierarki där du... Där det finns spelrum för dem, och vi hade bestämt oss och pratat väldigt mycket med dem innan de kom att det här kommer ni få göra väldigt mycket av, och de tyckte det skulle vara kul. Och det var bara att berätta för alla andra att så här har vi bestämt, och köper ni det fullt ut, ja eller nej? Gör man inte så hade man fått sätta sig på sidan, och gör man det så fick man ta den andra rollen. Vi är världsspelare, och det är klart att vi visste att det här kommer förändra hela laget egentligen, och det gjorde det ju. Jag vet att till och med Jämtin tror jag sa att jag hoppas verkligen de kommer. Jag vill att sitta barnvakt åt ungarna bara de kommer, tror jag sa. Så att, jag tror att alla kände att wow. Bröderna Sedins ankomst var ett ljus i mörkret där vi såg hur jobbigt laget hade mot lite mer kvalificerat motstånd. VMs förhandsfavorit Kanada körde över Sverige fullständigt i gruppspelet. Och då är det 2-0 till Kanada. Kommer Kanada fulltaligt, Jordan Stahl är med i den här situationen, Riley Stahl, och då är det 3-0. Vad på natten? Det var länge som vi var hemma nu och spelade VM. Det har blivit långa säsonger där borta och så här, så att, det ska bli kul. Vi tyckte det var perfekt. Vi hade väl kanske chansen att åka och spela mot Slovenien där. Komma in liksom samma dag och spela match, men det kändes inte rätt. Från den punkten egentligen så där finns det liksom ingenting hos mig. Jag kommer ihåg, jag glider ut på isen och jag liksom tar pucken. Jag kommer att höra mig själv liksom. Vi ville liksom komma hem och spela så mycket vi kunde. Men jag tror att det är kanske ett problem när man kommer hem annars. Att man ska rulla på fyra kedjor och man får spela. Man är van där borta att spela 20-22 minuter och så komma hem och spela 14-15 minuter. Så att det funkar inte. Jag tror inte man kan vinna på det sättet. Så att det var någonting som vi inte krävde, men som vi pratade om att vi ville göra i alla fall. Förväntningarna var skyhöga, men det bekymrade inte Daniel och Henrik Sedin nämnvärt. Det tillhör vardagen efter 13 år i NHL. Bröderna klev in i sin egen lilla bubbla och såg till att förbereda sig på bästa sätt. Och bara deras blotta närvaro gav de tre kronorna ett helt nytt skimmer. Those guys are very hard to play against. I play against them a lot during the regular season in the NHL, and they bring a lot of speed, they bring a lot of skill. It's quite an addition coming, so you know they're terrific players, and they're definitely going to make Sweden a lot better team. Vinner man skytteligan i NHL som båda har gjort på olika tillfällen, så är det världsklass. Så är man världsklass i hockey i NHL, då är man lika bra som Zlatan är. Alltså de är inte ett dugg sämre. Därför var det kul att de fick den här uppmärksamheten och lyckades berätta för alla att så här jäkla bra är det. Vi spelar 20-25 minuter varje match, och det betyder mycket, tror jag, i hur vi står på beslutet att komma hem. Annars tror jag, när man kommer till ett landslag och det är mycket stjärnor, så brukar det bli att alla spelar ungefär lika mycket, och det tror jag ingen är van med här borta, utan här får kanske två kedjor förtroende spela lite mer, och det tror jag att
Det tror jag måste hända i svenska landslaget också för att det ska bli fler framgångar. Innan tvillingarna från Örnsköldsvik dök upp hade Sveriges målsnitt varit under all kritik. Nu hade emellertid laget fått sin efterlängtade spets. Nästa åtgärd var att hitta den optimala kedjekamraten. Förtroendet gick till Louis Eriksson. Åh gud vad mycket, titta framför kassan, alla finns där och där kommer 1-1 också. Louis Eriksson för Daniel Sedin som är målskytt till Tre Kronors kvittering. Jag har ju spelat med dem ett par gånger på turneringar och så vidare också. Det här är liksom det mest dominanta jag har sett dem spela. Det var riktigt kul att se. Och jag menar, alla dras ju med också. De drar ju med sig allihopa. Att prestera bättre och vara lite bättre än vad man kanske har presterat tidigare. Ja då, det är Henrik Sedin. Sedinarna, Danmark 2-2. Sedinarna kan ju komma i en periodpaus mitt i en sån här viktig match och be att få se ett videoklipp på senaste powerplayet till exempel, för att de var inte nöjda med vad de hade gjort då, utan då ville de liksom få se då så att de kunde ändra. Så det fanns en proffsighet. Nummer 22 och 33 fick en perfekt start på sitt VM-äventyr och hela laget drogs med i det som kändes som en ny start. Sverige blommade i kapp med våren utanför, vågade mer och alla fick ett nytt självförtroende efter den darriga inledningen av mästerskapet. Det blev 4-2 mot Danmark i den sista gruppspelsmatchen. Men det var ju bara Danmark. Nu började turneringen på allvar och den stolta hockeynationen Kanada väntade i kvartsfinal. Det kanske låter jättekonstigt, men när jag vaknade på morgonen där med mötte Kanada och så kom jag ner till frukosten och så satt jag där med, jag tror det var Jämtin, Pajen och Pelle Pettersson, psykolog. Och så fan, det, ja, jävla bra känsla, sa jag liksom. Att det, jag vet inte om det är bra eller dåligt, att, men det känns fan, det känns bra liksom. Jag tror fan vi kan, de kommer underskatta oss. Kan vi bara tajta till det och spela riktigt bra defensiv match så har vi en möjlighet. På något sätt när vi gick in till Kanada-matchen i kvarten, i alla fall jag personligen tog den matchen som en final. Alltså det var all in. Det går inte att hålla igen, det går inte liksom att tveka, fundera, utan ut med allting. Den här matchen, det här är vår final. Men om sanningen ska fram så trodde varken experter eller det svenska folket på sitt landslag. Det såg inte heller särskilt lovande ut inledningsvis. Tre Kronor höll visserligen tätt tack vare hårt arbete i egen zon. Lite väl hårt visade sig, för i slutet på första perioden körde Alexander Edler in Erik Stahl som blev liggande och vred sig i smärtor. Aj, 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 aj. Någonstans osvenskt så rörde Edler om i den kanadensiska grytan med den där tacklingen. Ska man hårdra det så känns det ju som att det är tvärtom. Det är en kanadensare som kör på en svensk så att svensken blir skadad och får kliva av. Nu fick vi ett annat beteende. Kanske låter dumt tokigt när jag säger det här. Jag tror att det var en fördel för oss i den matchen där och då i den situationen. Han får matchstraff alltså. Edler får matchstraff i det här ögonblicket för knätackling. Edler är borta. Alltså, när han lämnar isen, då är han borta. Alltså, det söder ut honom från laguppställningen i stort sett. Och så, jaha, vad var det kvar? Okej, det här. Ja, då kör vi på det. Edlers VM var över. Straffet blev tufft och hamnade på hela 5 matchers avstängning. Och Kanada utnyttjade sitt numerära överläge. Robida, och den styrningen ger 1-0 till Kanada som utnyttjar den korta tid de får i numerärt överläge i inledningen av den här perioden. Det står 1-0 och det är kvartsfinal mot Kanada, då ja, det kan betyda att matchen är slut liksom. Så att det är det som är det tuffa och det positiva att vara målvakt, att man kan vara den där dumde hjälten och släppa in den, så kanske det är fiaskostämpel på hela laget istället. Bara en sak som visar liksom hur små marginaler det är när Stamkos får friläge i slutet av andra. Liksom det, om man gör mål där, då är matchen över. Jag tror inte vi hämtar upp ett 2-0 underläge mot Kanada, det gör vi inte. Så att få den räddningen av Enroth och sen gå in en paus och ligga under med 1-0, det är därför vi är där vi är. Annars hade vi förlorat det mest säkert.
Få med publiken rätt ner på isen här nu. Sen Kronor börjar bra, så kan det bli över då. Då kan man slå personbästa i sista. Någonstans kändes det så att vi spelar mot en stor nation, en världsnation egentligen. Och vi är fortfarande med i matcher med en period kvar på hemmaplan. De oddsen gillade, tror jag, alla i rummet. Det var någonting som jag satt på läktaren och tänkte på. De bröderna står och hänger på isen. De vill ut och kanske skicka en signal till resten av laget. Liksom, vi ska vända det här. Liksom, det är ingen åker och gömmer sig, utan vi ska in och vända det här. Daniel Sedin tar över. Daniel Sedin för Henrik. Och han för Niklas Danielsson! Nipp i armen, Leif! Sverige och mål i powerplay i VM! Jag hade ju fått mycket kritik i liksom hela laget. Fick stort förtroende av ledningen i powerplay, både 5-4 och 5-3. Det är klart att lite revansch, absolut, det tycker jag. Bröderna Sedin fortsatte leverera och fick Sverige att prestera i powerplay. Samspelet med Niklas Danielsson tog laget i kapp och förbi. Det så här såg det ut när Danielsson gjorde mål förra gången. Här kommer han igen. Och det är faktiskt så att jag tror det är en styrning. Och Sverige har vänt mot Kanada i den tredje perioden. Och 0-1 är nu 2-1 Tre Kronor. Två raka mål i numerära överlägen. Sverige har ett powerplay som är ett av VMs bästa. Vi har väl inte sagt något annat i den här turneringen. Vi pratar mycket innan matcherna och på träningar hur vi ska sätta upp, eller hur de egentligen sätter upp det. Och sen gäller det bara att vara redo när det börjar hetta till. Så då var det så att det var lite, de sjönk ner ganska mycket med boxen, och då var det en öppning på mig, så då släpper de upp den två gånger och det var två mål. Men lyckan varade inte länge. Det slarvades i egen zon och transatlanterna högg direkt. Kanadensarna sätter flera spelare i närheten av kassen. Andrew Ladd. Puckvinsten är Martin Thörnberg. Steven Stamkos jagar efter. Thörnberg glider undan, men det där var inget bra alls. Och Kanada får chansen och då är det 2-2. Det där är ju inget bra alls att göra så i den egna zonen. Och Sverige kan inte spela på ledningen längre än så. Det finns inga marginaler för duttigt försvarsspel. Nu är det lika igen. Backarna matchades extra hårt efter att Edler fick matchstraff. Det var intensiva 30 sekunders byten som gällde för att överhuvudtaget orka. Talinder jobbar enormt mycket. Mycket istid på Talinder och Gustafsson framförallt i Sverige. Så tar jag ett byte på 25 sekunder. Och Erik har precis typ hunnit sätta sig ner. Så bara, jag orkar inte, jag måste åka och byta. Så åkte jag och bytte. Så såg man bara, Erik, men för helvete. Precis uppsatt mig ner. Så hoppar han över sargen och snubblar över sargen och ramlar på isen. Ja, jag garvade så mycket efter det. Tre Kronor höll ihop och förlängning väntade. Men oron spred sig i Globen när Jonas Enroth åkte mot båset och den ouppvärmde reservmålvakten Jakob Markström började plocka på sig utrustningen. Enroth hade tidigare under turneringen drabbats av kramp, men det här kändes som ett illa valt tillfälle att kliva av. Vad är det nu? Ska Enroth byta igen? Markström gör sig redo. Jag åkte till båset och skulle byta handskar bara i ett spelarstopp där. Det fick man tydligen inte göra internationellt, så det var kanske lite klantigt. Jag visste inte om den regeln. Ja, men vad är detta för någonting? Vilket drama det blir. Man kände ju att man, liksom, fan, det ska inte sluta på så här viset. Det kommer väl stå massa i tidningar om mig och hur klantigt det var av mig att byta handskar. Men Jakob lyckades rädda. Det klart man är tacksam över det. Ju längre turneringen gick så tycker jag han bara blir bättre och bättre. Sen känner jag Enroth sen tidigare och jag vet att han är väldigt speciell i det avseendet. En jäkla inställning och vinnarskall liksom. Och jag tror att det är det som tar dem hela vägen. Kommer hemma stödet för Tre Kronor. Det blev en mållös förlängning och nu skulle straffar avgöra Sveriges öde i detta hemma-VM. Hemläxan var gjord, inte minst när det gällde Kanadas målvakt Mike Smith. Alla fick se dem här hur han betedde sig, vilken färdväg hade han, att han tog väldigt mycket fart hemåt, att han ofta slutade längst bak i målet, inne i målet, att det finns möjlighet att ha lite kyla och ha hög fart och bromsa upp fart. Så vi var väl förberedda för straffarna. Ja, jag tror man måste vara väldigt avslappnad och bara liksom
riktigt njuta av situationen och man får väl läge att bli matchhjälte. Först ut var storstjärnan Claude Giroux. Louis Eriksson var Tre Kronors första val. Oj, oj, oj! Se där ja! Louis Eriksson gör en halvfoppa mikro! Och Sverige tar ledningen med 1-0 i straffläggningen. Men Jordan Eberle svarade direkt. 1-1. Stämningen var elektrisk in i arenan. Och efter att Tre Kronors S, Henrik Sedin, Kanadas Matt Duchesne och Daniel Sedin inte förvaltade sina chanser, ja då drog Per Mårts fram en riktig joker. Jag sa till Fredan att, är du beredd att ta din grej? Jajamensan, så att han älskar på något sätt det här att få utmana sig själv. Från den punkten egentligen så, där finns det liksom ingenting hos mig. Jag kommer ihåg, jag glider ut på isen och jag liksom tar pucken. Jag kommer att höra mig själv liksom. Jag tänker inte ens på att pucken går i mål heller, utan jag hör hjulet. Det är då jag fattar liksom att jag satt den. Det där är iskallt i mina ögon. Det är få som har den där känslan att komma in på en straff i en VM-kvartsfinal och göra en sån straff. Det är grymt. Du ser att håren reser sig upp på armarna. När han sätter den så då vet jag att det är klart. Jag är helt bombad på att Enroth inte kommer släppa in nästa kanadensiska straff. Fredans straff, den är mäktig. Nu stod bara Jordan Eberle som satt sin första straff mellan ett svenskt nederlag eller succé. Och när den tar i ribban och liksom vi känner att här vann vi liksom, då kom ju glädjen liksom. Då var det ju helt fantastiskt. Så efter det så kände man ju fan, vi är precis av Kanada och ryssarna är utslagna också. Det här kan nog gå hela vägen. Det var ju en riktig fjäder i hatten att vinna en sån match. Och sen tanke på att vi åkte ut kvarten mot innan, mot tjeckerna. Det hade nog blivit många huvuden som hade rullat, de hade åkt i kvarten och igen, så att det var många, många som var läppade, tror jag. Allt tycker att vi trodde på det till 100% och gör man inte det, då vinner man sina matcher. Det kändes som att nu är det klart, nästan. Redan Erik gör 1-1. Så är liksom drömmen slut för Schweiz på något vis. De inser att vi var dödliga. När vi stod Kanada så kändes som hela gruppen lyfte sig. Vi kände att nu är det vårat att förlora. Så att Det var en skön känsla att gå in till finalmatchen, för det kändes som att det här kommer ta. Så att det var sköna dagar i Stockholm och så. Vi behövde den här resan. Jag tror att vi behövde gå på pumpen i öppningsmatchen mot Schweiz för att på något sätt landa, kavla upp, hitta tillbaks till det som gjorde så bra innan vi kom in i VM. Med det här gänget vi hade nu, med det självförtroendet då. Vi hade fortfarande kvar vårt... Alltså man pratar mycket om det här grundspelet, men känslan i vårt spel fanns där, att vi var så pass bra. Så jag kände också att Finland kan inte slå oss. Alltså det...
Det finns inte. Nej, men det är ju finska lejonet. Det gäller ju att brotta ner det. Det är det som gäller. Tre Kronor var nu ett lag fyllt av självförtroende som raka i ryggen klev in i sin hemmavarg inför VM-semifinalen mot ärkerivalen Finland. Ännu en gång bjöd Sedin-kedjan på stor underhållning. Det är inte många spelare i världen som kan skapa sig så stora ytor på isen och få ishockey att se så enkelt ut. Danielsson bortmarkerad av finska försvaret såklart. De vill inte att han ska skjuta. Då får Henrik Sedin göra det själv. Så vackert! Som Sverige tar ledningen med 1-0 i VM-semifinalen mot Finland. På Storring så kanske de varit lite, kanske hade lite mycket respekt. Men samtidigt så vi gillar nästan när de går på oss också, för vi kan utnyttja liksom ytorna bakom deras backar. Så det är mycket tid i deras anfallszon, så det gjorde att de blev trötta också. Så att, nej, men det känns bra direkt. Henrik Sedin. Danielsson smyger fram och där inne i pass ner. Det är fullständigt strålande! Fullständigt strålande av Henrik Sedin! Vilken suverän pass ner, Leif! Det är hockeygodis i Globen, det som man vill ha varenda gång i Sverige lirar. Vilken macka! Det finns några ytor där, tycker jag, hemma på Storink, liksom där just där i mitten. Och Louis gjorde ett jättebra jobb som började lite längre upp i banan och sen krypade in. Så. De kom in och jag trodde de var bra. Jag visste att de var bra, men jag trodde inte de var så jäkla bra. Så det var fantastiskt att se, och det är kul att få vara med och spela med så bra spelare. Louis Eriksson emellan. Han kan ta med sig pucken i en 3-1 situation. Och Henrik Sedin, matchens store spelare, gör 3-0-målet som bekräftar att Tre Kronor är i VM-final i hemma-VM 2013. Tre Kronor förvandlade de finska lejonen till små kattungar och defilerade inför saliga hemmafans. Man lär sig tina efteråt, absolut. Så att det är klart att folk tyckte att vi hade haft en bra turnering, så att, men sånt där har vi har fått mycket kritik för det också, så att, det är jämnt ut. Men det var kul att komma hem och visa att vi kan spela hockey i alla fall. Jag ska inte säga att vi segrade igenom semifinal, men det kändes som att det var ingen snack om vilket som var det bättre lag. Jag känner många av finnarna spelar mot dem mycket. Pratade med dem efter och de sa liksom att det var inte ens nära. Liksom. Vi trodde och visste någonstans att det skulle vända, och när vi väl gjorde det så trodde vi, eller då kändes det att nu så har det vänt. Liksom. Nu väntade alltså en VM-final på hemmaplan. Laget sken i kapp med solen och var så uppsluppna att det enda som kunde hota ett guld verkade vara just det. Jag var så väldigt lugn inför den matchen, så jag var nästan lite rädd för att jag sände fel signaler. Jag var på mina egna ledare att ni får se till om jag känns förslapp. Schweiz, som Sverige förlorade mot i premiären, hade överraskat en hel hockeyvärld när de obesegrade tagit sig hela vägen till final. Men det var mycket som hade ändrats i Tre Kronor sedan dess. Vi har tillräckligt bra lag och bra sammansatt lag, tycker jag. De hade de här killarna, inte nu snackar vi mycket om Sedina men som gjorde mål i powerplay, men de hade ju de här som vågade slängas och täcka skott och vinna tekningar i egen zon och få ut pucken och kämpa och se till att det är jobbigt för motståndarna att möta dem också. De känner verkligen att de här svenskarna vill verkligen vinna till varje pris. Daniel och Henrik Sedin spred ett lugn som sträckte sig långt utanför truppen och Globens skal. De hade infriat alla förväntningar och dragit upp Tre Kronors målsnitt med drygt ett mål per match. Men Schweiz var VMs mest samspelta lag och överraskade ännu en gång. Titta på Sverige stilla stående i egen zon. 1-0 till Schweiz kommer där från Roman Josi efter 4:45. Det är klart, där fick vi också en knäpp på näsan. Men där måste jag ändå säga att där hade jag faktiskt en skön känsla ändå. Det kändes som att vi liksom, efter deras rivstart där så hade vi kom liksom mer och mer. Och det kändes som att vi skulle liksom inte släppa detta. Joel Lundqvist har med sig Fredrik Pettersson. Han letar någon. Och finner. 1-1, Tre Kronor kvitterar. Och det är första VM-målet och första landslaget.
första skottet på mål är skott i volley. Och det var viktigt det. Redan Erik gör 1-1 så är liksom drömmen slut för Schweiz på något vis. De inser att vi var dödliga. Men Schweiz hade långt ifrån gett upp gulddrömmen och pressade Sverige hårt i mittperioden. Det var nervöst på läktarplats och kvitteringen kröp allt närmare. Det fullkomligt ven kring Jonas Enroths stolpar och försvaret bildade mur framför. Men tiden rann iväg för Schweiz. Ja, det är bästa laget mött. Det finns inga ytor ute där. När de får lägen då har de ett par spelare som kan passa pucken. Så att, det är bästa laget mött så långt. Periodpausen kom mycket lägligt och vetskapen att de nu var 20 minuter ifrån ett VM-guld gav ny energi. Och då slarvar Julien Vauclair och här kommer Gabriel Landeskog och gör så att Sverige är 3-1 på returen. Simon Hjalmarsson sen Martin Gerber tappat pucken och det är mitt härskap. Det är VM-finalens absolut tyngsta ögonblick betydelsemässigt. Jag skulle ha velat gått satt ner på läktaren på något sätt. För att de sista 5 minuterna, så kanske 10, så fyllde jag egentligen ingen funktion. För att det är ett självspelande piano. Vi har både Poppe och Rickard i båset här som sköter andra. Så att jag känner mig överflödig. Jag känner mig liksom nöjd att vi hade lyckats få liksom alla bra åt samma håll. Och det där, så att det var en sån där lyckor som man kanske sällan känner. Louis Eriksson gör 4-1 för Tre Kronor. 4 minuter och 23 sekunder från slutet, assisterad av Henrik Sedin. Oj, det kommer Granberg med tackling i ryggen. Som svenskarna klarar sig från och gör 5-1. Henrik Sedin över hela isen och Sverige kommer att bli världsmästare i ishockey 2013. Titta på jublet och njut av kulissen från Globen. Det är så speciellt så jag kan inte beskriva vilken känsla det var. Jag får stå definitivt förmodligen i sista gången jag får stå hemma i Globen och ha den möjligheten. Så att, det är minne för livet. Att vinna VM är ju stort i sig, men just att göra det i Stockholm, det är, ja, vi är de enda som gjort det. Man är som en bubbla, så att det är först efterhand kanske man tänker tillbaka och hur fantastiskt det var. Det var ju första gången jag vunnit någonting sen TV-pucken i stort sett. Så det är skönt att ha någonting sagt, att man faktiskt har vunnit ett VM-guld. Och någonting som man kommer väldigt stolt över hela livet. En sån här stund i mitt liv som jag hoppas få uppleva igen. Men det är väldigt få gånger man får göra det. Och man ska vara tacksam över att man någon gång får att vara med på det där. Bara vinna, det var ju skittråkigt. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Så sista nationalsången där var ju egentligen hela turneringen på det sättet som det var med Roar. Det var ju helt fantastiskt liksom. Guldmedaljen, bucklan, nationalsången, att äntligen få komma dit fram. Helt underbart alltså. Nu vill man ju bara vinna mer. Alltså, jag vill segra ihjäl mig.
Man får den här ståtliga känslan och liksom vår nationalsång, och det är liksom våran borg, våran rink liksom. Jag tror många kände det. Helt fantastiskt. Men firandet hade bara börjat. Det blev inte mycket sömn den natten. Dagen efter bjöd hovet och kungafamiljen in till Stockholms slott. Och vi bara säga grattis. Vi har gjort en jätteresa. Jag tänkte inte så mycket. Det var rätt sjukt att träffa kungen, tyckte jag också. Så gör vi som vanligt, gubbar. Vi tackar kungafamiljen med tre starka hej, va? Men det svenska folket, fansen, ville ha mer. Så närmare 40 000 personer vallfärdade en helt vanlig måndagsförmiddag i slutet på maj till Kungsträdgården i centrala Stockholm för att hylla laget som gett dem så mycket att glädjas över. Väldigt få som får uppleva det här, och det är liksom det som är segrarens lön på något sätt. Och det är inte medaljen, utan det är just det här ögonblicket att få, i det här fallet, ta bussen till Kungsträdgården och se alla människor som bussen knappt kommer fram och fundera, var 17 är det så här uppmärksammat, och få kliva ut på scen. Och då förstår man att hockey är stort i Sverige. Man försöker suga in så mycket som möjligt, men det är ju en otrolig känsla. Det är, man får hålla på med den sport man älskar, och så är det så många som uppskattar det man gör. Man, just det här tillfället att få vinna på hemmaplan, ja, det är... Det var något som jag fick vinna. Det är något som man drömt att få vinna på hemmaplan. Det kan inte finnas något bättre. Ja, det var stort. Det var, hela den dagen var ju fantastiskt. Och, bara vakna upp liksom efter en sån här vinst och veta vad man har framför sig. Det var en härlig känsla. Stöttningen vi får liksom den är ju helt magisk. Det kan man inte, det tror man inte. När man väl kliver upp där på scenen och ser liksom vad slutar det. Och man ser liksom bara in mellan byggnader, liksom. Det är folk överallt. Och alla är där liksom för oss. Jag kan nästan sätta mig själv från läktarplats och det ser jag liksom att jag är ett stort, jag älskar hockey, ett stort fan av hockey. Och varje gång det går bra för Sverige så är jag jätteglad. Och få vara så pass delaktig i ett VM-guld på hemmaplan, det är som att det är en saga nästan.